Berätta, hur känns det? Du har inte uppträtt här än på scen. Nej. Alltså jag är så spänd för jag har inte hört låten. Nej. Men pressen fick jag höra igår och det var lite så här förvirring. Har du läst någonting om det här? Nej, nej. Jag läser. Håller du dig undan från sånt? Absolut. Ground rule. Det ska vara ground rule för alla konstnärer liksom. Det blir så ofokuserat annars liksom. Mm. Tänk att man är känslomänniska och så lyssnar man på allt som skrivs och sägs om en liksom. Oh. Så du gör aldrig det alltså? Nej. Men är det för att du tycker det är jobbigt med kritik eller vad det nu kan vara? Nej. Liksom, eller vad är kritik? Liksom, alla har ju rätt till sin egen åsikt. Det är ju jätteviktigt liksom. Annars är det, blir det fel liksom. Men eftersom att jag är en känslomänniska liksom och jag gärna vill att du ska tycka om och att det ska vara positivt så väljer jag liksom att inte läsa för mycket liksom. Okay. Eller läsa alls. Ja. Men du har ju säkert fått höra det här flera gånger, men förväntningarna är ju skyhöga. Hur känns det? Kommer förmodligen fyllas, I don't know. Du tror inte det? Tror du att det kan bli en flopp då? Nej. Jag vet inte, vad är en flopp? Att du åker ut först? Eller? Säkert. Det skulle kunna hända det också. Tror du det? Spelar ingen roll. Det viktigaste för mig är någonstans att få se exakt det jag vill ha sagt. Liksom. Mm. Jag tror man kommer haja, eller så hajar man ingenting. Liksom. Men som konstnär och kreatör så måste vi dra vårt strå till stacken. Liksom. Alla andra, bad people do that. Liksom. Mm. Så att om vi hjälps åt så kan det bli bra. Du har ju förstått att låten är inte som Euphoria. Har du liksom lämnat det där bakom dig nu? Nej, det har jag inte. Alltså, nej. Den har ju delar av Euphoria liksom, i hur jag sjunger, men den här är väl kanske, Euphoria var ju lite mer abstrakt liksom. Den här är väl kanske lite tydligare i liksom, vad man vill ha sagt så. Kanske lite, jag vill inte säga allvarlig för då så negativt liksom, men lite djupare, kanske lite, har en liten annan tyngd bakom sig liksom. Mm. Typ. Okej. Det ska bli så spännande att höra. Ah, men du, du har varit lite sjuk, du har haft lite problem med rösten. Sådär. Hur känns det nu? Det är inte problem med rösten, men jag har haft mina byhålor som har varit så här. Och då låter man så här. Typ. Men stämbanden ska vara okej. Okay, liksom. Vad skönt att höra. Men vi får se hur det går. Är det något som du tror kommer påverka i tävlingen? Nej. Jo, men jag vet inte. Jag har ingen aning. Liksom, jag bara kör mitt race liksom, och försöker göra liksom, right by me and others. Liksom. Och så får man se hur det går. Liksom. Men du har ju stått på stora scenen i Eurovision. Blir du någonsin nervös i de här sammanhangen? Wow, blir jag nervös? Alltså, jag är helt galet nervös. Det blir jag. Det spelar ingen roll om jag står och sjunger. Om jag skulle be mig sjunga nu skulle jag bli nervös också. Liksom. Vill du göra det? Nej, det vill jag inte. Vad synd. Vi får vänta till på lördag helt enkelt. Mm.